Idag ska jag göra en look up till dig. Jag börjar med det här linnet jag har. Det ser ut så jättefint. Och så är det lite fina och skinnigt. Kan du se den? Sen så har jag jeansshorts. De är gjorda sådär. De ska vara lite mer. Sen så har jag ett par svarta tights under jeansshortsen. Det är det jag har på mig. Tror jag. Hoppas ni gillade den. Det kanske har varit lite kort, men ja. Jag ska försöka göra en video där jag visar alla de videor så att jag sätter ihop alla dagar, alltså en hel vecka. Kanske en random vecka. Det kanske inte blir alla dagar, men vi får se. Men vad jag har på mig. Om jag precis har en sån klämma här. Jag ska försöka göra en sån video. Vi får se om det blir eller om jag inte vill att göra en sån. Hoppas ni gillade videon. Hejdå!